Ja, kriget väcker starka känslor på många platser runt om i världen, inte minst i Europa. Demonstrationer har ju hållits till stöd för Israel, men pro-palestinier har också gett sig ut på gatorna i flera länder för att protestera mot Israels agerande och visa sin solidaritet med palestinierna. Vilken gemensam ståndpunkt bör EU ha när det gäller utvecklingen i Mellanöstern? Imorgon så hålls ett extrainsatt EU-toppmöte för att diskutera vilken linje EU ska driva. Starka fördömanden, det var den europeiska reaktionen efter Hamas dödsbringande angrepp mot Israel i förra veckan. Och Europeiska rådets ordförande Charles Michel har nu kallat till en videokonferens mellan samtliga EU-ledare imorgon för att försäkra sig om att EU har en tydlig och enhetlig linje när det gäller kriget mellan Israel och Hamas. We must address all these urgent challenges together in unity, in line with the treaties and with our fundamental values. Men Israels rätt till självförsvar betyder inte att Gaza får bombas urskillningslöst. Det betonar EU:s utrikeschef Josep Borrell. It has to be done accordingly with international law, humanitarian law. And some decisions are counter this international law. Avskyn mot Hamas massmord och gisslantagande finns kvar, men på många håll i Europa är det nu till stöd för palestinierna som folk demonstrerar. Här en lugn demonstration i Bryssel igår. Et voilà, je ne vois rien du tout et il y a pas de pro Hamas, il y a pas de gloire aux martyrs du Hamas. Här i Madrid. Estamos unidas por una misma lucha y que al final todo el mundo vea lo que está haciendo Israel con Palestina. Men i till exempel Frankrike och Tyskland försöker polis stoppa åtminstone en del pro-palestinska demonstrationer med hänvisning till att de skapar ordningsstörningar. Och imorgon då är det alltså dags för EUs extra toppmöte. Och så är det nu två partiledare, Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar och från regeringen Johan Persson, Liberalerna. Nooshi Dadgostar, vilket budskap bör EU skicka till Israel? Men situationen är fruktansvärd och många människor är förtvivlade. Så det är väldigt bra att EU nu samlas. Och man har varit tydlig. Man ser den humanitära katastrofen. EU har ju nu fördömt den totala blockaden som gör att vatten och mat inte kommer in i Gaza. Och man har nu tredubblat biståndet. Så det är bra reaktioner. Och man behöver nu gå vidare för att sätta press på Israel så att de nu inte genomför en total, det som FN säger, etnisk rensning. Det som Men hur ser du på bombningarna? Vad bör beskedet vara till Israel? Man måste sluta bomba civila, oskyldiga barn och familjer nu. Det är ju oerhört viktigt. Det är närmare 3000 människor som har dött. Mångfaldigt fler blivit skadade. 800 av dessa är helt oskyldiga civila barn. Och det som är viktigt, för det är regeringen som är där för att representera Sverige. Här avviker regeringen. Johan Persson har inte med ett ord nämnt situationen, den fruktansvärda situationen i Gaza överhuvudtaget. Han har inte fördömt det som strider mot internationell rätt, att inte låta vatten och mat komma till oskyldiga civila. Johan Persson, och de har halverat biståndet. Sveriges och EUs besked till Israel vara? Det ska vara att vi står bakom Israel. Terrororganisationen Hamas som opererar från Gaza, som kontrollerar Gaza sedan en lång tid tillbaka, har förklarat krig i praktiken. Israel gör nu vad man kan för att försöka undvika en humanitär katastrof. Man säger åt civilbefolkningen att vi måste flytta söderut. Vi måste förstå att den här terrorattacken är så omänsklig så det går knappt att ta in. Israel har en folkrättslig rätt att försvara sig. Vi ska stå bakom Israel. Vi ska stå bakom alla judar i Europa och i Sverige som nu hotas när antisemitismen kliver fram på gator och torg. När man hör hur judiska föreningar inte vågar intervjuas med sitt eget namn. Man vågar inte stå upp för att man är jude, för man är rädd i Sverige. Så kan vi inte ha det. Men med det sagt så ska vi göra vad vi kan för att bidra med
just humanitär hjälp. Därför är det bra att EU ser till att människor kan få vatten, att man kan få annat stöd. Men bistånd i övrigt som kan användas av Hamas för att förvärra situationen för Israel och för alla mänskliga rättigheter vi känner till, det ska vi undvika. Nooshi Dadgostar, om Hamas tar skydd bakom civil infrastruktur, civila människor, vad kan Israel göra då för att försvara sig, för de har samtidigt rätt till det? Ja, det stämmer. Hamas är ju en fanatisk terrorsekt. Vi kan inte förvänta oss att de ska värdesätta människoliv. Det vi har att göra det är att försvara den internationella rätten. Och civila, oskyldiga palestinier, där 8-åriga barn idag frågar mamma och pappa: jag är hungrig, jag är törstig. Och mamma och pappa svarar: det finns ingen mat, det finns inget vatten. Den situationen måste brytas, för annars kan detta bli en enorm konflikt, ett blodbad. FN talar nu om krigsförbrytelse, om etnisk rensning. Det är fruktansvärda scener vi nu ser. Och här avviker den svenska regeringen från det som EU sagt. Man halverar biståndet i den här humanitära krisen. Man fryser utvecklingsbiståndet som just går till att bekämpa Hamas terrorvälde. Och Johan Persson har inte fördömt de bombningar mot helt oskyldiga civila palestinier på skolor, på sjukhus. Vi har ju sett bilder i SVT här under dagen som är helt fruktansvärda, och människor kommer inte ut. Det här är en plats som halva Öland. Det är naturligtvis en fruktansvärd situation. Men man måste komma ihåg att när vi säger från regeringens sida att vi nu ser över allt utvecklingsbestånd, vi vill frysa det för att se hur det används, så ska man komma ihåg att den palestinska regeringen har inte tagit avstånd från detta. Vi kan inte stödja regeringar som så att säga, står bakom terrorister som slaktar oskyldiga människor i Israel med den här terrorattacken som vi nu såg, som var på bredden och var på djupet. Man måste förstå att Israel gör vad de kan för att de nu ska kunna skydda sina barn, sin civilbefolkning från fortsatta attacker från Hamas. Och då måste man göra det genom att man säger åt att människor flyttar på sig så man är beredd och kan gå in. Men det är ju klart att det är ett krig. Människor kommer till skada. Det finns ett sätt att stoppa det här kriget. Det är att Hamas ger upp. Att Hamas släpper alla tillfångatagna i gisslan, närmare 200 personer. De ska släppas. Det är ju ett krig. Det är självklart att de måste släppas. Men det måste EU inte, också om de inte gör det och Hamas har grävt ner sig. De är i tunnlar, de är under skolor, de är under sjukhus, de gömmer sig. De är så fega i sin terror mot det israeliska folket. Och palestinierna måste se till att man från Palestinas regering tar avstånd från detta. Annars är ju freden väldigt, väldigt långt borta. Man kan aldrig stödja terror. Det är helt omöjligt. Man kan aldrig någonsin stödja terror. Det är fruktansvärt. Ja. Här måste vi vara glasklara. Civila får aldrig, aldrig någonsin attackeras. Och det gäller även de som nu är på Gaza. Därför måste Johan Persson också kunna nu fördöma de bombningar som riktas mot civila barn, mammor och pappor, spädbarn som nu har fallit offer i detta krig på grund av någonting som en fanatisk terrorsekt har gjort. Varför? Det kan inte vara allvar att Johan Persson står bakom detta mördande som vi nu ser på Gaza. Det strider mot all internationell rätt. FN säger ju att det här nu handlar om eventuell etnisk rensning. Det går inte att komma ut från Gaza. Gränserna är stängda. Det går inte. Operationerna sker nu utan narkos. Bara om några timmar finns inte vatten, el och mat. Det är många civila som drabbas. Vilken hänsyn tycker du att Israel ska ta till det? Jo, man ska ta maximal hänsyn. Skillnaden är ju att Israel säger åt människor i norra delen av Gaza:
lämna området, för vi kan inte garantera att ni inte kommer till skada. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad mot den gryningsräd, den slakt som Hamas gav sig in på och startade ett krig. Då men måste, den här slakten står du väl inte bakom? Det är klart att jag inte står inte bakom någon. Du fördömer väl det som man nu måste, händer mot man måste förstå att Israel måste vidta åtgärder för att se till att man skyddar sig. Det är ett krig med Hamas. Hamas ska bort. Och man säger åt civilbefolkningen, flytta på er. För ni kan komma till skada. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad. Där låter det som att ni har helt skilda åsikter. Och den här debatten har gått väldigt, väldigt fort. Och innan vi avrundar så tänker jag ändå att vi ska komma in på den skottlossning som har skett i Bryssel nu ikväll. Två personer ska ha skjutits ihjäl och enligt uppgifter i belgisk media så ska de vara svenskar och de ska ha haft svenska fotbollströjor på sig. Johan Persson, din spontana reaktion? Ja, men det är ju samma sorg när människor mördas. Oskyldiga personer som vill gå på en fotbollsmatch. Jag vet inte mer om vad som har hänt än det jag har tagit del av i media. Det är klart att fotboll ska vara glädje. Det ska inte vara massskjutningar. Det är sorg. Det är sorg för fotboll. Det är sorg för alla vi som älskar fotboll. Och jag sörjer också de här människorna som har missat sitt liv. Det finns uppgifter i belgisk media om att det kan handla om ett terrordåd. Jag ska fråga dig också om dina tankar ikväll. Helt fruktansvärt. Nu vet vi inte alla detaljer kring detta, men mina tankar är med deras familjer, med alla släkt och vänner som nu får det här beskedet. Det är helt fruktansvärt. Och nu är det viktigt att de här personerna lagförs. Mm. Tack så mycket båda två för att ni kom hit nu ikväll. Vi uppdaterar er förstås när det kommer nya uppgifter. Och de senaste uppgifterna från det här attentatet ikväll är alltså att tre personer ska vara träffade enligt lokala medier. Två av dem ska vara döda. Och enligt lokala medier så är alltså offren svenskar. Och det här attentatet har genomförts 5 kilometer från kvällens fotbollsmatch mellan Sverige och Belgien. Men många uppgifter är fortfarande oklara. Men ni kan följa utvecklingen på svt.se. Och om en stund så återvänder vi också till vår korrespondent i Bryssel som följer det som händer. Så andra nyheter. Idag så häktades den 16-årige pojke som är misstänkt för att under 25 timmar ha utfört 3 uppmärksammade mord i Stockholmsområdet. Vid de här mordtillfällena så fanns det barn hemma. Klockan var strax före 1 på natten till i torsdags när en småbarnspappa mördades i sitt hem vid Telefonplan i Stockholm. Bredvid sig hade han sin familj när skytten sköt honom till döds inuti villan. Knappt 25 timmar senare, under natten till i fredags, sköts 2 kvinnor ihjäl inuti en villa i Tullinge söder om Stockholm. Även där fanns barn i huset. Kort därefter, samma natt, stoppade polisen en taxibil. I den satt en 16-årig pojke och i bagageluckan fanns ett automatvapen. Nu är 16-åringen häktad på sannolika skäl misstänkt för de 3 morden. Bevisläget ser gott ut och domstolarna har ju gått med på våran bedömning att han är på sannolika skäl misstänkt för de här gärningarna. Enligt SVTs uppgifter var 16-åringen på rymmen från ett HVB-hem. Han har tidigare misstänkts för flera grova brott men inte kunnat dömas på grund av sin låga ålder. De 3 morden kopplas till konflikten runt Foxtrot-nätverket. 16-åringen nekar till anklagelserna. Nu till Polen där det ser ut att bli maktskifte. Ja, de liberala oppositionspartierna tycks ta hem majoriteten av rösterna när drygt 90% av dem är räknade i valet. Det styrande partiet, nationalkonservativa Lag och rättvisa, ser ut att få allra flest röster, men alltså inte egen majoritet. Och nu så är Kristoffer Wendick med oss från den polska huvudstaden Warszawa. Hur kommer det sig att det blir regeringsskifte? Ja, det är ett sensationellt högt valdeltagande där grupper som tidigare inte har gått och röstat i val men som engagerade starkt igår. Det gäller i synnerhet kvinnor
och unga som verkar ha lockats av ett mer positivt budskap om ett mer öppet Polen, kanske rent av ett mer positivt Polen, i stark kontrast till då budskapet som regeringspartiet har haft i sin kampanj, som har handlat om rädsla och hot ifrån utländska krafter som regeringen har försvarat Polen ifrån. Det är ju ett väldigt delat land, och det har man ju märkt under hela den här valrörelsen. Vilka är reaktionerna på resultatet idag? Jag tror att den viktigaste reaktionen som kom var partiledaren för regeringspartiet, Jaroslav Kaczynski, som öppnar dörren för att hans parti kan komma att träda i opposition. Och det är viktigt, för att det signalerar att det kan komma att bli ett helt normalt, vanligt demokratiskt maktskifte där Polen får en stark opposition, stridbar, som kommer att göra det tufft för nästa regering. Men det är också såklart många som andas ut, med tanke på att det har funnits en stark oro i Polen för tillståndet för demokratin, och som nu andas ut just för att det faktiskt fortfarande går att byta regering genom valurnorna. Och det är styrkebesked för de polska väljarna, oavsett om man gillar eller inte gillar utfallet. Kristoffer, tack så mycket för den rapporten. Vi ska över till Jonen nu. Ja, nu så ska det handla om vad som händer med konsten vid krig. Det här är några av den svenska kulturhistoriens mest kända verk. Och frågan är vilka av de här man ska rädda om man är tvungen att välja. Kriget i Ukraina har återigen visat hur viktigt det är för en motståndare att slå mot ett lands kulturarv. Och numera så funderar även svenska museer på vad som ska räddas vid ett eventuellt krig. Är det de mindre klassikerna som de här tre? Eller är det den stora Karl XII:s likfärd som är den viktigaste? Hur ska man flytta på en pjäs som Poseidon? Och vem ska ta på sig uppdraget att plocka ihop Lars Vilks Nimis? Krig för med sig helt nya frågor. Det här är Karl XII:s likfärd av Gustav Cederström, en av de målningar som är allra mest efterfrågade av vår publik idag. Ur angriparens perspektiv så kan det nog vara så att man vill förstöra eller röva bort den typ av föremål som man tänker sig att befolkningen i landet tycker om. Den skulle man rimligen vilja rädda. Ja, den skulle man vilja rädda, definitivt. Nu är ju den väldigt stor och ganska svår att få härifrån. En folkabuss kan man inte ta den riktigt. Nej, det kan man inte. Så då kan det bli så att den här kan vi inte ta, den kan vi ta, den måste vi ta. Ja. Det är sånt tänk så man har. Så är det. Ja. Och ett exempel på något man förmodligen inte kommer att kunna prioritera. Väldigt tunga föremål till exempel. Den här är ju så tung ut till exempel. Ja, den är kanske inte tillräckligt tung för att vara för tung. Det här föreställer jag mig, det här är inte så lätt att under en tidspress evakuera sådana här saker. Nej, det är det inte. Det är dessutom gips, så de är rätt så känsliga. Ja. Skulle man prioritera bort dem, tror du, om det är bråttom? Om det är väldigt bråttom skulle man definitivt göra det. Ja. Men den där målningen är alltså, också av Carl Larsson, går att ta bort. Det är en liksom vanlig oljemålning på en sån här spännram som är uppsatt där. Så den skulle jag väl tro, om man har väldigt gott om tid på sig, att man faktiskt tog bort. Förordningen om undanförsel och förstöring är den lag som säger att bland annat museer ska ha en plan för krig. Men förstöring, vad betyder det? Det kan ju hända att det är saker som av olika skäl är olämpliga liksom att hamna i fiendens händer. Jag kanske har lite svårt att se att konst skulle höra till den kategorin. Men det är möjligt att man behöver fundera på det också. En indikation på hur allvarligt myndigheterna ser på hotet mot kulturarvet, övning Leonard. Idag är det en beredskapsövning för museerna, organiserad av Riksantikvarieämbetet. En onlineövning för 23 museer. Välkommen till den här onlineövningen för museer, där vi ska se till att öva att hantera en besvärlig situation för museerna. På Moderna Museet är det säkerhetschefen och chefskonservatorn som deltar. Och då gäller det ju att man tränar innan, så man har i ryggmärgen vad man ska göra. Det ska bli spännande att se liksom
hur det funkar med alla andra. Det kommer säkert att stresstestas. Att under stor brådska kunna evakuera allt från målningar till guldskatter är helt avgörande. Det visar kriget i Ukraina. En annan jobbig insikt är att det som inte går att flytta gärna blir ett frestande mål för fienden. Som här katedralen i Odessa. Så hur ser planen ut för till exempel Riksklenoden Vasa? Det man gjort är att skynda på dokumentationen av skeppet. Då vet man åtminstone hur det såg ut. Ja, det är ju så att vi känner att med världsläget som håller på att förändras här och vad som händer i världen helt enkelt. Det är ju så att det vore ju dumt att inte försöka slutföra det här projektet lite snabbare än vad vi hade tänkt ifrån början. Vi kommer nog att sluta med ungefär 100 000 fotografier av skeppet då. Att vi skulle kunna bygga en replika, det är jag helt övertygad om. Det finns ju redan den här typen av dokumentation utförd på Glimmingehus till exempel nere i Skåne, olika slottsmiljöer. Hallwylska museet har gjort ett fantastiskt arbete för att digitalisera sitt museum och det finns säkert jättemånga som jag inte känner till, men det är en väldigt använd teknik. Utifrån det man har sett i Ukraina så är det inte alls otänkbart att just ett museum som Nationalmuseum skulle kunna vara ett utpekat mål till och med. Absolut, det är ju alldeles tydligt att det är ett antal kulturhistoriskt värdefulla byggnader inklusive museer som har varit utpekade mål i Ukraina. På det sättet är vårt arbete väldigt viktigt och det är väldigt viktigt att vi som nation är medvetna om att det här är att det fungerar på det sättet i krig. Både ren förstörelse och plundring. Och här i studion så finns nu Anna McWilliams. Du är arkeolog och du är forskare på avdelningen för försvarsanalys på Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI. Välkommen hit. Tack. Du är författare till rapporten Kulturarvets betydelse i krig och du har tittat och funderat på det här. Om vi börjar med varför det är så viktigt för en fiende, för en motståndare att ge sig på kulturarvet. Vad är svaret på det? Ja, det kan finnas olika anledningar till det, men kulturarvet är ju någonting som vi har valt. Vi tycker ju att det är viktigt. Det kan vara olika anledningar till det, men framförallt så är ju kulturarvet kopplat till vår historia. Det är en stor källa till information, kunskap, vilka vi är, var vi kommer ifrån, men även kopplat till våra identiteter och vilka vi är. Så på så sätt kan det bli väldigt personligt när kulturarvet utsätts och då blir det också en bra måltavla för en motståndare. Och om man då tittar på kriget i Ukraina, hur använder Ryssland kulturarvet som måltavla där? Ja, men Ryssland tycker ju inte att Ukraina är en egen stat, så på så sätt så blir ju kulturarvet utsatt i att de vill förstöra just det här, den historiska länken, kulturarvet helt enkelt som är kopplat till den ukrainska kulturen. Och var ska man placera de här sakerna i händelse av krig? Ja, det håller man ju på att diskutera mycket nu. Det har ju funnits planer i tidigare totalförsvar, men det monterades ju ner från 90-talet. Så de här frågorna har vi inte diskuterat på väldigt länge. Hur såg planen ut då? Ja, men då fanns det specifika platser som man skulle flytta föremål till, men det var ju också väldigt begränsade mängder av föremål. Så varje museum hade listor på vad de tänkte att de skulle flytta. Och de som då ändå undrar varför ska man överhuvudtaget ha fokus på det här med tanke på att man kanske borde lägga kruten på sjukvård, militär etc. Vad svarar du då? Ja, men kulturen är ju en viktig del, som jag sa, av vår historia, vår identitet. Så därför är det viktigt att skydda inte bara befolkningen fysiskt utan också deras kultur och historia. Anna McWilliams, tack för att du kom hit ikväll. Och då, Cecilia, så ska vi tillbaka till det som händer i Bryssel. Så är det. Vi ska uppdatera er med senaste nytt när det gäller dödsskjutningen i centrala Bryssel. Ulrika Bergsten, vår korrespondent, vilka är de senaste uppgifterna?
Ja, den belgiska regeringen har gått ut med en kommuniké där man höjer terrorhotnivån till en 4, vilket är den högsta i landet. Man uppmanar också folk att hålla sig från centrala stan. Fotbollsmatchen pågår fortfarande en bit ifrån centrala delen av stan, men det finns uppgifter om att man funderar på att avbryta matchen. Det är dock obekräftade uppgifter. Vi vet alltså att 2 svenska, förmodligen fotbollsfans, eftersom de har haft fotbollslandslagets tröjor på sig, ska ha blivit ihjälskjutna av en person som har färdats på en vespa, en person i en orange väst som ska ha skrikit Allah Akbar. Och den här personen ska också synas på en video där han säger att han ska döda alla svenskar eller döda svenskar eller åtminstone döda personer för att hämnas att han gör det och IS vägnar. Det är ungefär de uppgifterna vi har. Alexander De Croo, som är Belgiens premiärminister, har också gått ut och beklagat det som inträffar och säger att man nu inrättar ett kriscentrum. Och han ska också hålla någon slags tal, en slags presskonferens om en stund. Och polisen, de har nu bekräftat de här uppgifterna, förstås. Jag har bara tagit del av uppgifterna via belgisk media. Så jag kan inte med bestämdhet säga att det är så, eftersom jag måste ibland översätta flamländskan lite korrekt. Mm. Men jag tror att det är bekräftat. Ja, vi ser här på nyhetsbyråer att den belgiska polisen har bekräftat att 2 svenskar har skjutits till döds i ett misstänkt terrordåd. Och det här skedde ju i Molenbeek. Vad kan du berätta om det området? Molenbeek hamnade ju i medias strålkastarljus och efter terrordåden i Bryssel 2016 och dåden i Paris, eftersom många av förövarna bodde i Molenbeek, gömde sig i Molenbeek, var i Molenbeek. Det ligger ganska centralt i utkanten av centrala Bryssel. Det är ett multikulturellt område där man har haft många källarmoskéer som har fått stängas de senaste åren. Och det har varit i fokus för belgisk underrättelsetjänst. Det ska sägas att det här dådet inte skedde i Molenbeek utan mera i utkanten, vilket i princip innebär att det var ganska centralt i Bryssel, i närheten av kanalen där det också finns ett center för migranter, ett område som man undviker kvällstid eftersom det är ett lite oroligt område. Det har varit mycket tältläger och ganska så dålig ordning och ganska liten polisnärvaro. Tack så mycket Ulrika för att du var med oss från Bryssel ikväll. Allt pekar alltså mot att 2 svenskar har mist livet i ett terrorattentat i Bryssel. Och det är också så att svenskar som befinner sig i Bryssel uppmanas att inte gå ut på stan. Det är Svenska fotbollsförbundet som säger det. Det är säkerhetschefen Martin Fredman. På svt.se och i appen hittar ni förstås mer information. Här i Aktuellt så är vi framme vid kvällens väder.